Ja, Johannes Kindvall, 4-2 mot Mora så här på fredagskvällen. Vad säger du om matchen? Men jag tycker det är en, alltså det är en liten svängig match, men jag tycker ändå att vi har stundtals i perioderna, eller i vardera period som vi spelar riktigt bra tycker jag. Speciellt i tredje, sista 10 minuter tycker jag vi kontrollerar matchen på ett väldigt bra sätt. Och sista 10 också i andra perioden tycker jag är ett riktigt bra offensivt spel och vi tröttar ut dem. Men jag tycker absolut att det är en OK-match. Som du säger, svängig match som vi varit tidigare mot Mora. Hur mycket beror det på motstånd tycker du? Det blir lite svängigt så. Nej, men Mora, de är ett snabbt lag. Det visar de också, de är duktiga på det. De är duktiga på kontring. Vi försöker också vara så snabba som möjligt kontring. Det kan väl bli att det blir lite svängigt. Och sen gör man lite farliga misstag på blå linjen eller röd linjen. Så kan det lätt bli en sån här svängig match. Men vi tar 3 poäng och det är det viktiga. Och hur skönt är det att vinna en tight match med 4-2 upp en kassa? Så är det extra skönt? Ja, men det skulle jag absolut säga. Vi kämpar liksom hela matchen tycker jag på ett bra sätt. Så att när man ser den där 4-2 gå i så är det en väldigt liksom glädje. Och ja, man hoppas ju liksom då att det ska vara spiken i kistan och det var det. Det var ju omgång 30 idag, nästan halv, eller mer än halva säsongen spelad. Hur skulle du vilja sammanfatta första halvan av säsongen här? Men upp och ner, men vi vinner. Vi hittar ändå sätt att vinna matcher, och vilket jag tycker är grymt starkt. För det är i slutändan det handlar om. Även om inte våra prestationer har varit som vi vill att de ska vara, så har det ändå liksom så vi hittar sätt att vinna matcher. Och det är ju också anledningen till att vi är där uppe och vi siktar ju på att vara där uppe när alla 52 gånger spelar. Och det är en egen säsong. Mycket speltid, mycket poäng, första backpar. Känns som du verkligen hittar flowet den här säsongen. Ja, jag tycker framförallt att jag och Per har hittat en grymt bra kemi och det underlättar ju liksom. Sen så är det ju självklart kul liksom att ha fått förtroende. Jag tycker att i början på säsongen kanske inte riktigt gick så som jag ville, men nu de senaste ja, 15 omgångar tycker jag verkligen att mitt spel har liksom utvecklats till den spelare jag vet att jag kan vara. Det hjälper ju mycket också med Berra som är en väldigt stabil partner liksom, så att vi jobbar på. Ett gäng spelare borta idag, men ändå lyckas knipa en seger. Vad säger ni om bredden i truppen, de som kommer upp också? Hur bra tycker du att de gör idag? Nej, men jag tycker att det är liksom, det är som du säger, vi har en bra bredd i gruppen och jag tycker även om det är någon som faller ut liksom på grund av sjukdom eller så har vi spelare att hämta upp, så att jag tycker de gör ett jättebra jobb, de som kommer in och jag tycker det är liksom, det är starkt att ha en bra bredd. Tack så mycket och grattis till 3 nya poäng.